Okay. Hey, buddy boy, come. Come. Hyvä poike. Joo. Jag kan sätta den tillbaka. Tack. Bra. Oh. Bra. Hej. Nu kommer detta. Jag känner mig som en sån där Teletubby. Det blinkar rätt utanför. Ja. Okej.
Andra. Andra. Ja. Bra. Så. Duktig James. Fin pojke. Kom. Bra. Fint. Okej, vill du prova? Hej. Det är ganska hårt. Hej. Bra. Bra. Borgmäster, han blir alldeles till sig. Ja. Bra. Är det hårt? Hej. Piska. Så. Så. Och så lite kortare lina. Så det är ungefär där. Ja, inte snurra runt fingrarna ifall han hoppar till. Okej. Du får hellre dra den lite. Okej. Sådär. Där. Och så Okej. sen Ska vi genast göra lite det? framåt först. Ja. Släpp framåt. Så. Ja. Brr. Och sen tittar du vart du ska, Jokis. Så, och nu börjar du föra han åt sidan. Så, fortsätt. Bra. Lite till. Tänk att piskan ska vara ungefär som ditt ben och benet ska inte ligga på hela tiden. Titta på mitt kroppsspråk. Ja, på det där sättet. Åh, herregud. Så, bra. Så, bra. Nu försöker vi. Ja, provar vi på nytt. Ja. Och jag menar, inte gör det något, vi har tid. Du bara vänder in. Bra. Tryck han lite åt sidan. Gå framför han. Gå framför han. Så han inte går förbi. Åt sidan. Det blev ingenting. Nej, vi gör på nytt. Det gör ingenting så att du ser Jo. vad du kan se. Så. Men titta här, jag ska Ja. visa dig igen. Att du måste liksom säga till han att hej, gå till sidan. Inte bara framåt, gå åt sidan. Gå åt sidan. Gå åt sidan, nej. Gå åt sidan, bra. Så. Duktig. Så. Ja, ta huvudet mot det. Käppen på. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Så, bra Jocke. Bam, bam.
Hej. Flytta på dig. Ja, ni. Så. Så. Fint. Så. Fint. Tjena, Bra. buddy. Så. Ja. Och klappa. Så. Nu. Ser du, nu tog han. Han Ja. förstod vad du menar. Gud, va. Så jag går lite med, Ja. med honom så att Yes. Nu förstod han dig. Såg du att han tuggade där också? Alltid när han tuggar så har han förstått vad du vill. Och han tänker göra piaff. Han försökte göra piaff. Bra Jokis! Men jag tror det här räcker nu. Ja.